Er du der? Hva vil du? Jag måste tala med dig. Var er du? Hva har jeg gjort deg? Du har vel ikke gjort noe særskilt? Det er bare det at du alltid tjater om dine prinsipper. Om at allting er betydelsefullt, allting er viktig. Men det er jo bare prat. Vet du hvorfor da? Det kan jeg tale om for deg. Altihop er bare til for din merkverdighet. För du kan inte leva utan din märkvärdighet, det är hela sanningen det. Du kan inte uthärda om inte allting är livsviktigt och betydelsefullt och meningsfullt, jag vet inte vad. Hur vill du att vi ska leva då? Jag trodde alltid att du hade rätt. Jag försökte vara som du, för jag beundrade dig. Jag begrep ju inte att du tyckte illa om mig. Det är inte så. Du tycker illa om mig. Det har du alltid gjort förresten. Jag har inte förstått det förrän nu. Nej. Jo. Och på något sätt som jag inte begriper är du rädd för mig. Jag är inte rädd, Anna. Jag älskar dig. Du pratar alltid så mycket om kärlek, du. Du får inte säga... Vadå? Vad är det jag inte får säga? Att Ester hatar. För det är dumt påhittat av dumma Anna. Du hatar mig. Precis som du hatar dig själv. Och mig och allt mitt. Du är full av hat. Det stämmer inte. Du som är så intelligent. Jag har tagit så många examiner och översatt så många fina böcker. Kan du svara mig på en sak? När far dog så sa du, nu vill jag inte leva längre. Varför lever du egentligen? För min skull. För Johan. Eller är det kanske för ditt arbete? Eller för ingenting särskilt? Det är inte som du säger. Jag är säker på att du har fel. Låt bli det där! Låt bli den där tonen! Gå din väg! Låt mig ha i fri! Stackars Anna. Kan du inte vara tyst? Stackars Anna.
Nej, nej, nej.